Sitter vi här med Babarian efter 2-2 matchen mot Södertälje. Hur tyckte du att den kändes? Första kvarten började väl riktigt bra och då kändes som vi kommer vinna här med 5 baljor, så man tyckte att det här ser bra ut. Men sen blev det boll i trollen, som det heter. Vi gjorde 1-0, har bud på kanske någon till. Det var ju regnigt så bollen fastnade ju jättemycket och vi hade något läge, vi skulle fått friläge, men bollen fastnade i pölen och sen kändes som de kom in i matchen. De får billig straff. Det blir 1-1. Vi tappar rytmen. Vi försökte ju spela genom laget. Det känns som att det var svårt. Bollen fastnade på och vi försökte komma runt på kanterna. Och bollen fastnade oftast i pölarna. Så att, och de spelade lite längre på sin forward. Så att det gjorde ju att de missgynnades inte på samma sätt. Men de kom upp och de pressade bra. Sen får de 1-1 på straffen. 2-1 psykologiskt innan pausen. Sen är vi otroligt stressade i andra halvlek och det var nog kanske den sämsta halvleken vi har gjort i år. Men får ändå med sig 2-2 i 93, då får man ändå vara nöjd. Hade vi gjort det 10 minuter tidigare så är nästan säkert att vi hade vunnit. Men det fanns ingen tid, det var 93 och sen blev det lite tillägg. Men det var ingen spel egentligen, det var en skada. Så att det står 1-2 i 93, då är man nöjd med 2-2. Men som helhet så är vi kanske inte nöjda. Och nu är det nya tag igen på lördag. Mot Akropolis, vad vet du om dem? Jag vet nog en hel del om dem och de vet nog en hel del om oss. Vi har ju mötts många gånger genom åren. Fördelen med Akropolis, eller med styrkan med Akropolis, är att de är samspelt. De har haft ungefär samma lag i 4-5 år. Ett moget och vuxet lag om man säger så. Och ja, så jag vet ju exakt hur de kommer spela. Sen är det upp till oss och slår det. Hur tror du att matchbilden kommer att se ut då? De kommer nog spela på ungefär samma sätt som Södertälje. De spelar lite längre på sina två stora forwards, eller en längre större forward. Sen försöker de vinna andra bollen. Jag tror inte de kommer försöka vinna genom att spela sig genom mittfältet. Ja. Och inga skador från Södertälje-matchen? Nej, vi har 7 man som står på 2 gula, men vi har inga skador. Vilket kan vara en nackdel när man har så mycket gubbar. Men inga skador i alla fall just nu, utan alla är nog 100% klara för helgen. Och hur har träningsveckan sett ut hittills? Bra, måndag, tisdag. Bra träning, idag är det torsdag och sen tränar vi på gräs imorgon för att matchen på lördag går på gräs. Det brukar vara en nackdel för oss, men vi får se. Akropolis har 2 bra matcher bakom sig med 2 segrar, så att de har nog bra självförtroende också. Det är dags att bryta den sviten för dem. Ja, absolut. Det är meningen.